Idag är det lite svalare som tur är, men det ska bli varmt igen, enligt SMH i alla fall. Jag har fått honung i juggen. Mm, vad gott. I väntan på att vädret ska ta sig samman så går vi runt lite grann i Gränna igen. Här är en ideell trädgård man kan besöka. Och intressant användning av vävstol. Då har vi fyndat två fysalisplantor på 10 kronor stycket här på Gröna rummet i Gränna. Nu är det lite i slutskedet där faktiskt. Till och med pluppen för att klopa. Nu har vi gått en sväng i Gränna. Så blir det lite fika i bilen. Pluppen är inte jättepå på att åka bil nu. Koka. Då är vi på naturrum för Storumosse. Kom du över avgrunden? Nu blir det pizza i Hillerstorp. Unna sig något nu. Det blir väl förmodligen sista kvällen på semestern. Kanske. Det är så varmt så vi kör hem sent ikväll istället. Är det gott? Pluppen har fått en mega pommestallrik. Har ni nog sett en stor pommestallrik? Pizza! Pizza! Nu är det mitt i natten. Vi är på väg hem. Dagen blev inte alls som vi hade tänkt oss riktigt. Vi var på High Chaparrals camping och hälsade på Ninas bror med familj. Så där gick några timmar. Nu är vi utanför Värnamo och ska tanka. Nu ska vi köra. Funkar det nu? Ja. Yay. Jag vill inte ha mitt kort. Det funkar det. Resans sista tankning